Det är sikkert fotbollsfan du alltså. Hemlis. Va? Ja, jag har några hundra accounts. Jag är gammal legend på arenan. Nej, men jag heter Jeddik. Jag skojar. Va? Alltså, jag hör ju inte. Han är fan snuvig eller någonting. Han är fan snuvig! Han sa Sebastian Malmö där. Vad fan är det? Ja, Jeddik! Är det han som är Sebastian Malmö döv? Jag skojar ju. Jag skojar ju! Jag är inte en tjock turk som sitter i klassrummet och snurrar på någonting. Sen bara, ej bror, jag är skitsnabb. Var är du homie med han? CV kan vi kalla det. CV kan vi kalla det. Nej, men jag nickar Ande, säger vi. Va? Ja, men det stämmer ju inte. Jag är 1,38 lång. Du är inte lång. Jag är 1,38 lång bara. Så är du fet turka mustasch och sådär på stolen i klassrummet. Och sen rullar du. Flaxi, lägg ner. Lägg ner! Orkadölja. Orkadölja. Nej, vad fan. Är du ju homie med Jeddik CV? Där. Med Malmö döv. Ja, du är en man, eller hur? Men fan har du fått fuska ifrån då? Va? Men fan, lägg av! Har du klaxat? Sa jag så. Jag är inte din vän nu mer. Åh, jag är inte din vän nu mer! Fan, du mops. Jag ska... Fan, hej då. Va? Att du har hår på moppen. Va? Ja, jo. Du får en 10 om du lyckas uttala hans efternamn korrekt. Bra försök. Vänta, säg igen. Alltså, byt Y till ett U istället. Ulli cirka. Ja, det är alltid varandra alla säger. Illi cirka. Det är helt fel. Ulli cirka. Ja, Ulli cirka. Ulli cirka. Fan, det skulle man kunna dra till ett fett